Hallå! Sätter du dig där borta? Ja. Jag sitter här, ja. Det är en liten bet kvar nu. Ja, det är ingen humor här inte. Titta grann. Ja, nu blir det för mitt läder. Ja, fy fan vad fint. Åh, vad högt det är. Oj, oj. Helvete vilken lätt att stå! Oj, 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 oj. Nu kör du inte hojen. Det går än. Handlar det något? Nej. Det tar sån jävla tid var de på. Nej, det är det. Här kommer de kolliokerna. Hej gott, nu kör vi. Vart är vägen då? Det här eller? Ja, nu är det nedför. Ja, men vi ska... Va? Det måste ju vara absolut kortaste vägen. Vi är här. Och nu, ja, det är kortaste. Ja. Tjenare. Hallå. Ja, högt dit då. Hurra vägen!
Nu kör vi. Kväll! Hallå! Tjenare! Har du tagit en öl? Ja, ska vi kvicka på en för mina inlåter. Ja, vad fint. Ja, det är bra det. Vi andra har fått sleta upp i det. Ja, det är självförvållat det. Det är självförvållat det. Uppe var han masta där. Ja, där var vi. Och sket. Högst där uppe. Ja. Och sket. Ja, satt och huksket där för han. I en cirkel så. Ja, vill ha. Då skickade jag toa papper runt så jag vet ju det. Fy fan. Ja, det var en upplevelse. Det var en resa där.